Onsdag den 8 april 2020 och det är dags för torsdagsmys. Svenska medier skriker i falsett allt vad de kan. Folkhälsomyndigheten hejar på tillsammans med Försvarsmakten. Det börjar likna ingenting det här. Det har gått så långt så Dagens Industri som är ett synnerligen lydigt opinionsbildningsorgan för valutaregimen säger sådana saker i rubrikerna som att slopa klasskamp och populism. Bankerna är viktigare än någonsin. Man tror fan inte att det är sant. Så illa är det nu. De springer med huvudet rakt in i kaklet och för de som inte har förstått att vi aldrig någonsin kommer få hjälp av de här jävla trallgökarna att beskriva verkligheten så är det dags att förstå det nu. Det kommer inte vara de bankstyrda medierna som talar om hur verkligheten ser ut. Verkligheten är den att systemet är skuldmättat och den här kraschen, det ekonomiska haveri som uppstår nu, det ska döljas bakom de här coronavarianterna, var än en vara det nu egentligen är för någonting. Det kan vi lämna här så länge, men det här handlar om att dölja den ekonomiska kraschen och ingenting annat. Den här coronagrejen är alltså bara ett skynke för att hänga för här. Sen är det absolut så att det kan absolut vara så att det finns massa skadliga grejer med det här. Det är liksom inte det vi säger här, utan det vi säger så här, huvudsyftet med den här verksamheten, det är definitivt att dölja det ekonomiska haveriet. Det behöver vi inte orda om ens alltså. Och eh, det här går igen över hela linjen. Eh, tyvärr så sitter ju vi där vi gör i Sverige då när det gäller att, med hänsyn taget till vad som utgör kärnan i den djupa staten. Den djupa staten är alltså en global företeelse och den känner inga lojaliteter med länder på det sättet. Så när det är en amerikan som säljer grejer till Kina så är det djupa staten på båda sidorna i det avseendet. Och eh, det här rullas upp snabbare i USA än kanske någon annanstans och det beror på att USA har ju varit så att säga den verkställande handen för den geopolitik som den djupa staten önskar föra. Det är alltså den djupa staten som hela tiden har styrt den amerikanska utrikespolitiken och eh, som vi vet så är det ju så att den som kontrollerar ett lands telekominfrastruktur kontrollerar också landets centrala nervsystem. Det är mycket fundamentalt att begripa. Och vem det är som kontrollerar det här centrala nervsystemet på över 180 LI, över 180 länder på jorden, det vet svenskar numera mycket mer än vad de visste tidigare. Det är alltså Ericsson. Och Ytterligare en märklig detalj i det här som vi inte varken, ja vi kan inte dra några slutsatser utifrån det egentligen eftersom vi inte kan leda det ja, till saklig grund så, så till vida. Så är det ju faktiskt som så att det här coronaviruset har en tendens att sprida sig just på de platser där man utvecklat eller har då så att säga installerat 5G eller ja, systemen är etablerade då. Det tycks sitta ganska intimt kopplat. Huruvida det i sin tur har någon form av alltså säga, biologisk koppling, det vet man ju inte så, så det är väl för tidigt att dra slutsatser om det. Men det kommer alldeles säkert att visa sig. Det kan vi i alla fall utgå ifrån. Det kommer inte bli så här ovisshet i den frågan vad det lider. I USA så ändrar ju saker då naturligtvis och där konstaterar man då att Hillary Clinton som är en stor, så att säga, ikon i Sverige, hon sitter lite dåligt till nu. Och det gör ju att den, det svenska etablissemang som har hyllat Hillary kanske också sitter lite moraliskt tvetydigt till om vi ska vara återhållsamma i vårt uttryck. Och eh, det gäller till exempel den här datorn som eh, Anthony Wayne har drällt omkring sig och det finns massa mejl mer på den här datorn som inte har varit kända tidigare och nu drar det åt ordentligt i den änden och det drar åt på fler ställen. Men det kommer vi tillbaka till för vi måste knyta ihop allt det här för Sverige är ingen isolerad ö i stort hav liksom. Så är det inte. Och Det här sitter naturligtvis även ihop med Vatikanen och katolska kyrkan som också har varit medel, maktmedel för att styra människor och har varit i, ja, så att i den moderna djupa staten. Ja, sen åtminstone Bernadine Nogaras dagar då, eller ja, från 30-talet kan vi säga då. Där eh, investeringar har då så att säga gjorts på ett sätt som är lite lätt tveksamma moraliskt i alla fall. Lite lätt i alla fall kan man säga. nu är vi återhållsamma där också. Och en märklig grej i, vad ska man säga, i den här communityn som så att säga, kritiserar staten så är det ju väldigt märkligt. Där finns det väldigt många sådana här 5G-motståndare. Men en detalj som återkommande dyker upp och, och som... Ja, det är märkligt det här att om man nu vet att Ericsson rullar ut det här överallt och Börje Ekholm står på presskonferenserna och säger att jag ser ingen bakom oss. Men, men hur kommer det sig då att ingen av de här anti-5G-människorna adresserar problemet? De är ju världsledande på det här. Det är ju liksom jättemärkligt. Det är ju där och, och dessutom är det ju så att när det gäller då Ericsson och den här frågan så är det ju faktiskt på det viset också att Ericsson och Investor förekom ju i så att säga, de här maxstruktursammanhangen mer än kanske ja, något annat företag eller någon annan företagsgrupp i historien. Det, det är jättekonstigt att de inte adresserar det här helt enkelt. Och eh, Det är kanske lite klent med hjältemodet när det kommer till kritan det här att stå upp för någonting egentligen. Och den här Coronan är ju också märklig på några sätt, ja, åtminstone redovisningsmässigt, så. Statistiskt så är det lite konstigt det här att helt plötsligt försvinner alla de här vanliga hjärtinfarkterna och övriga förkylningar och, och lunginflammation och så här, det störtdyker. Och alla dör bara i Corona. Det är det som, och det ska man väl ha klart först att Statistiska centralbyrån eller så att säga alla sådana här instanser är ju opinionsbildningsorgan först och främst. Man ska inte vara så naiv så att de tror att de liksom gör någonting för folkets bästa. I valutaregimen är det en herre, punkt slut. Det är inget annat. Det är han som bestämmer, eller den entiteten som bestämmer. Ingen annan bestämmer någonting. Punkt jävla slut. Det är bara så. Och eh, det här är ju, då skyller man då från mediernas sida att nu är det polarisering. Jättemycket. Ja, och det kan ju vara sant, för det är ju faktiskt så att folk vaknar, folk märker det här. Folk noterar att det här är ju helt sinnesslött. Helt enkelt. Och att de är pressade, den djupa staten, det märks ju. När, ja, Wallenberg kan man säga har ett hyfsat inflytande över dagens industri då. När de, alltså säga, går ut med en artikel som säger då att, ja, viruschocken ritar om kartan. Wallenberg ohotade börskungar, då tar man sig ju för fan för pannan igen alltså. Det är ju helt, jaha, men ska, ska de tro att det tycker att Ska det vara ett styrketecken det där? Verka utan att synas också för säkerhets skull. Jag tror väl inte det? Nej, det är liksom störtlöjligt och ingenting annat. Det är vad det håller på att bli det här. Och Det blir liksom bara dummare och dummare. Och, och, och Då kommer det dessutom in nya sådana här mutgrejer då, om sjukhuschefer som hyr in sig själva för att, och, så att säga, organisera om sitt eget jobb. Då hyr han in sig som konsult och sådana här prylar dyker upp. Det här är liksom inte ägnat att skapa något förtroende längre. Det är bara kalanka. är vad det här är. Och som sagt, man borde ju faktiskt nämna Ericsson lite oftare än man hittills har gjort och det borde man göra på fler håll. Det är inte så att man ska släppa den här tanken att om nu amerikanska säkerhets. nationella säkerhetsråd, Givan Brian där, och utrikesministern och justitieministern står och säger så här att Eriksson är ett nationellt säkerhetsintresse. Ja, då får man väl ändå tänka efter då så här att, men skulle de glömma de här, alla de här grejerna? Att då, då spelar det helt plötsligt ingen roll någonstans, någonting. Det tror jag knappast. De vet mycket väl vad det här är för någonting. Och även om det så att säga inte går att provocera eller inducera fram det här coronasjukdomen då, med hjälp av 5g så spelar det egentligen ingen roll för det är inte där skon klämmer. Egentligen. Det här är ekonomi i botten. Det är vad det är och det är det det här handlar om, alltihopa. Och, eh, vi kan ju bara liksom ja, konstatera då att när Donald Trump står och säger så här att det är mycket svårt lidande i Sverige. Ja, han pysslar med reflexiv kontroll. Det är så. Det är helt säkert. Han leder opinionen i den riktning han önskar den. Och det gör han indirekt hela tiden. Han räknar med reaktionen hos befolkningen hela tiden. Och han har inte bara räknat ett steg, han har räknat flera steg. Så det vi ser det är en del i en kedja som ska leda någonstans. Det är så det går till hela tiden i det här. Och det här vill inte folk acceptera fortfarande utan Trump är dum. Helt enkelt, han gnäller på vår ja, flyktingpolitik, våran, ja, var det än Han gnäller på allt och det finns ju naturligtvis anledning Han gör det på goda grunder, kort sagt. Ingenting annat. Och naturligtvis, det här är ju en jättenagel i ögat på det svenska etablissemanget. En stor rackare. Det är väl inte exakt så att man, man kan strunta i vad den amerikanska presidenten säger och har man dessutom stöd av den kinesiska presidenten och den ryska presidenten då är inte det ja, tre stycken snedseglare som man bara struntar i vad de säger, så är det ju inte. Utan det här är helt, helt givna grejer, att det är någonting man måste ta hänsyn till. Och när det dessutom råkar beskriva verkligheten och vårat fabulerande i medierna, eller så att säga mediernas fabulerande till den svenska befolkningen, bevisligen eller alla kan se det, uppenbarligen, inte stämmer. Det är ju som löjligt helt enkelt. Och att svenska medier skulle överleva sommaren ens, det förefaller ju helt osannolikt med den här utvecklingstakten. De sitter ju och blåljuger rakt ut så mycket de kan. Och, och det är väl inte, så att säga, det, det ger liksom ingen moralisk, moraliskt hedervärd prägel om man säger som så, så, att folk alltså, ställer upp på den här skiten fortfarande. De har ingen heder och ingen andlig resning. Det är liksom kräk, rakt av, som ägnar sig åt sånt där. Och det, så kan vi inte ha det. Det här ska alltså vara då en form av samhällsledning. Vad är det för jävla rappakalja helt enkelt? Det duger inte. Och, och om vi tittar då på så här beundrat organ som WHO då. Jag menar nu sitter då, och det kan man väl säga så här, där inne verkar det finnas några som förstår vad man ska göra i alla fall. Så när då den här WHO-chefen ägnar sig åt det, det mest tvivelaktiga man kan tänka sig i sådana sammanhang då, han, han är liksom han mörkar och han ljuger och det är muter och det är fan och hans mormor. När då näste man i, i den här, eller en ytterligare man i den här strukturen går ut och säger att nej nu ska vi komma hem och mer eller mindre ta barnen ifrån folk va, för att sätta dem på isolering. Alltså då, då vet man ju att det finns ju ingenting som är så, ja opinionsbildningsmässigt negativt som en så, ett sånt uttalande. Det är ju klart han fattar ju vad det är han säger. Givetvis alltså. Så han gör det här med flit. WHO är döda. Nu. Så. Det är ju liksom ingen slump att Donald Trump ställer sig upp och säger så här, här vi får väl se över den här finansieringen en smula tror jag. Ja. Och, och det är liksom ingen tillfällighet att Bill Gates är en stor finansiär av det här jävla spektaklet. Och Bill Gates han är liksom ingen ingenting annat än en frontfigur. Han betalar licensavgifter han också, var inte oroliga. Det är, det är bara så alltså. Och eh, här i Sverige då så har vi ju den här experten Tegnell då så, som, ja, och, och det är ju väldigt märkligt då att han egentligen får hållas då, för han, han är ju liksom inte någon mikrobiolog och så, så vet det går att förstå i alla fall, utan han, han är ju liksom en, han är expert bara alltså. Ja, och, och Donald Trump han sa så här, att han twittrade så här, Kina har fått utstå mycket och har utvecklat stor kunskap om viruset. Vi arbetar tätt ihop. Det skrev han på Twitter. Kina sa så här en gång för ett tag sedan. Den senaste tidens svårigheter beror på att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Det brutala då, vad skulle det kunna tänkas vara för någonting? Och då får vi väl recitera finansministern eller ja, frontfiguren för valutaregimen då. Det ska inte vara brist på pengar som stoppar den här smittspridningen. Det här börjar se riktigt dumt ut för svensk vidkommande. Det är klart att alla är ju liksom inte nöjda med det här. En av de som är minst nöjda med det här är Steve Bannon. Han sitter nu i en sändning då på Youtube och talar om vad han tycker och vad vi ska göra med alla de här människorna. Eller vad som ska göras med Soros och Kissinger och så vidare. Och det är väl raka puckar nu kan man säga. Det är bara så. Det är liksom inget kvar att diskutera. Och när det ytterligare i bakändan här nu det här med juridiken tuggar i kapp. Då blir det ännu mindre kvar att diskutera. Nu finns det inget kvar att diskutera om det är så här eller inte är så här. Vad de här lökiga människorna har pysslat med. Och eh, då blir det ju lite halvsekt då... när jag hoppar den där upp. Eh, med att Sverige visar sig då komma igen i det här som någon slags jävla jojo. In i kärnan. Precis hela, hela, hela tiden. Och eh, det börjar naturligtvis så brinna i tjernobyl eh, Och eh, för de som inte har satt sig in i den här historien och, och alltså, som man brukar göra i de här sammanhangen så kan man faktiskt tänka så här, vem fan tjänar på det här egentligen då? Alltså skit i allt vad som hände, och det här. om vi tittar så här först. Så här såg det ut och hur kom vi ut ur det där då, då? Och vilka tjänade egentligen på det här och vad var det som någon tjänade då? Ja, då kan vi ju säga så här att Westinghouse och ABB sitter ihop och att Westinghouse och ABB tjänade på Tjernobylkatastrofen. Det är ingen som helst fråga för diskussion. Det är bara så. Sen kan man börja i den ändan och det har vi skrivit om och det är bara att följa på Facebook-sidan och på bloggar och så här så kan ni läsa där hur det här egentligen sitter ihop och det är bra att känna till. Det är ingenting som sker utan planering. Det finns ingen slump och tur är när omständigheter kommer i förberedelse. Och naturligtvis så steg radioaktiviteten där och så vidare och så vidare och så vidare. Och Tegnell, han tycker att Trump är dum naturligtvis. Tillbaka i det här då. då. Och honom ska man inte ta på allvar. Och det blir som sagt, det står för Tegnell och annars är Donald Trump rätt överens med den kinesiska presidenten och den ryska presidenten. Och sen får man bedöma vem det är som har det största ansvaret och är i störst behov av att göra rätt och vem som befinner sig var i det här. Det är alltså en icke-biolog ja, i Sverige Valutaregimen, kärnan i det djupa staten som säger en sak och så har vi presidenterna för, ja, vad ska vi säga, de tre ledande länderna på jorden. Å andra sidan. Man måste faktiskt snart börja, även som svensk, och göra en lite mer kritisk bedömning av vad medierna förmedlar. Det är ju inte så mycket att be om, helt enkelt. Och naturligtvis, Försvarsmakten. Jag vet inte alltså. Mycket bedrövande att det gått så utför med den där. Det fanns en, man, rätt mycket bra i det där en gång alltså. Det finns kanske saker bra fortfarande. Men eh, det är naturligtvis en ren jävla... Ja, vill du bara order, är väl det man kan säga. Det bästa, det är det snällaste man kan säga om dem då, nu. Och eh, ja, det är, vi ska väl inte tala illa om Försvarsmakten på det sättet. Det ligger mig inte om hjärtat helt enkelt och göra det. Men det kunde ha varit mycket bättre, skulle man lugnt kunna säga. Och den skulle kunna fylla en samhällsnytta också. Inte som nu var liksom ett, ja, ett politiskt spelverktyg hela tiden. Och eh, vi kan väl säga så här att ekonomin den går ju sådär i Sverige. Det gör den också i Frankrike som är nu är i recession. Men det här är som sagt, det beror bara på en enda sak. Bankerna gör historiskt höga vinster till historiskt låga år, dock inte första kvartalet det här året. Nu händer annat och vi är spända i förväntan på vilket bötesbelopp som det kommer att bli för Swedbank från den amerikanska finansinspektionen. Den svenska finansinspektionen, ja de hade ju 4 miljarder som världens rekord här i Sverige, men det skulle kunna bli lite mer i USA kan man tänka. Och eh, det går ju som det går med ekonomin och eh, det stora problemet blir väl som vi har sagt och påpekat då i åratal att den mentala delen, alltså här, vår, eller våra känslogrundande värderingar, hur vi ser på tillvaron och vad vi känner då. Hur våra tankar påverkar våra känslor och så vidare. Där... Eh, kommer det att bli ett otroligt stort steg att ta för många. Och naturligtvis, det dör mer folk i självmord nu på olika håll än vad det dör i corona. Det ska man ju tänka på. Det handlar som sagt om ekonomi det här. Det handlar inte om corona på det viset i grund och botten. Det är också så att i USA då som sagt där håller det på att dra ihop sig ja, för gott i den här frågan. När eh, de högsta cheferna för Homeland Security blir frihetsberövade för eh, konspiration och eh, förräderi, eller bedrägeri. Eh, då kan man väl säga att eh, då är väl klockan slagen. Då finns det liksom inget kvar att prata om längre. För det är väl ändå så att man kan säga att om cheferna blir det så är det väl i alla fall någon risk att verksamheten också tagit en viss prägel av deras gärning. Det får man nog räkna med faktiskt. Och därmed så är det ju vad det är, kort sagt. Det kommer ju inte bli så mycket bättre om man inte rensar ut det här och tömmer träsket, helt enkelt. Och kan vi säga då så här att när då svenska medier ska kommentera då nu under dagen här vad Donald Trump ger uttryck för. Då säger man bara helt enkelt eh, faktafel. Man tror inte det är möjligt alltså. Men så illa är det. Det är faktafel. Ja men då så. Då är det väl så då, då. Och sen får vi väl se vad det här utmynnar i så småningom. Det kommer att bli vad det blir och det ska bli, kommer att bli som det ska. Men det svenska folket har en del uppvaknande att göra. Det är inte så att myndigheterna i det här landet främst vill befolkningens väl. Myndigheterna i det här landet är till för att bevara valutaregimen. Det är vad de är till för. De är inte till för någonting annat. Lagstiftningen är inte till för någonting annat heller. Banklagstiftningen är inte till för att skydda några kunder. Absolut inte. Har aldrig varit, någonsin. Det är massor med lagar som är uppenbart skapade för att skydda systemet. Men det här systemet är korrumperat från start. Det är ett orättfärdigt system och det måste vi ändra på. Och den här jävla ja, skocken människor som sitter nu som marionetter, de kommer inte att göra det. Punkt slut, så är det bara. Det får vi göra själva, annars lär det aldrig bli gjort. Okej, okay, ni får gärna som vanligt dela den här typen av information och eh, ni får gärna följa på YouTube-kanalen till exempel. Det är mycket bra med alla som gör det. Det blir enorma spridningseffekter på det här och eh, stöd gärna på Patreon och Swish. Så står vi på för det här kommer bli den ännu mer dramatiska veckan. Mycket, mycket mer dramatisk än det föregående och nästa vecka, ja, den ska vi bara inte tala om. Okej, okay. dela!